En bra början för att redigera en bild är att justera ljuset och färgtemperaturen. Så jag väljer denna bild här i browsern och trycker sedan på Edit-knappen som du kan se där borta på höger sida. Tänkte faktiskt börja med att mörka ner denna bild något och gör detta då med första reglaget som heter Exposure, eller exponering på svenska. För att inte förlora för mycket information i himlen framöver när jag redigerar bilden. Detta reglage ljusar upp eller mörkar ner hela bilden oberoende på innehåll. Vissa delar av himlen kanske fortfarande kan bli lite för utfrätta, så jag fixar detta med highlights, som är detsamma som höjdagrar, som då enbart påverkar de ljusare delarna i bilden och blir bra för att mörka ner himlen något. För att plocka fram stenarna i förgrunden söker jag på shadows, eller skuggor, som tar hand om de lite mörkare mellantonerna, och justerar sedan resultatet med midtones, som tar hand om de lite ljusare mellantonerna. Använder sedan blacks eller Svarta för att mörka ner stenarna här framme, eller andra mörkare delar för att skapa lite mer kontrast och spänning i bilden. För att piffa upp färgerna i en bild så kan du använda dig av Saturation, eller mättnad som det heter på svenska, och som ökar intensiteten i alla färger oberoende på hur mättade de redan är. Medan du med Vibrance, eller då Lyster som det heter på svenska, enbart ökar intensiteten selektivt för de färger som inte redan är mättade. Vill du att en bild ska få en varmare eller kallare ton så kan du göra det med temperatur här uppe. Jag vill att denna bild ska få något varmare känsla så jag drar reglaget lite mer mot det gula och sedan i Browse så ser du också direkt resultatet.